Hallo, mina vänner! Välkommen till denna video! Klockan är 23.46 så kommer de hålla reda på att smälla raketer. Men vi får se hur kallt det är ute. Men jag kommer att släcka ner jävla allt här. Jag kan börja med datorn. Så kan vi göra sådär då. För det kommer att bli motljus i fönstret annars. Jag är mansam, men jag ska gå och kolla hur kallt det är. Men vi får se hur det blir. Det kan bli att jag går ut. Är det för kallt, då blir jag inne. För jag gjorde ju en röstning och då ville ni att jag skulle vara inne. Så då blir jag kanske att göra en video inne. Men är det nog härligt ute så går jag ut. Men som sagt var, jag tar upp det här då. Då har vi börjat oss midnatt, klockan 12, så ska ni få fira in det nya året med mig. Nu har jag stängt av datorn och då är det bara släcka i taket. Sen får vi se hur det blir, om jag går ut eller om jag är inne. Men det spelar väl ingen roll. Så vi ser ju, vi syns vid midnatt. Hej mina vänner igen, som ni ser nu så är det väldigt mörkt, jag ska ta en tvärtända. Så där igen, nu kommer ni få se mig en snabbis. Ja, hej på er. Som sagt, det blir att vara inne. Det är, och nu kommer polisen också. Nej, men som sagt, det blir att vara inomhus. Och att det är för kallt ute. 16 minus hade jag ute. Men jag vet inte om det är för kallt eller inte. Nästan. Men man vet aldrig, men som sagt, klockan är snart 12 så den gången ska ni få fira in i nya år med mig. Och det blir vid 12-tiden. Så jag tar upp vid 12-tiden och då riktar vi mot fyrverkerierna. Eller raketerna då. Så vi syns vid midnatt. Hej mina vänner, nu håller de på att skjuta här men klockan är som sagt var inte 12 än. Men ni ser ju hur mörkt jag har här inne. Jag har till och med stängt av staken i fönstret. Alltså ljusstaken. Men som sagt, där såg ni. Såg ni den där? Jajamän. Men som sagt, de skjuter ju redan. Men fast den klockan inte är 12. Fast det brukar de oftast göra. Men som sagt, förlåt att jag inte är ute på balkongen. Det är som sagt varit väldigt kallt ute. Hade det varit mindre kallt hade jag stått ute, men jag hoppas att det här duger också. Och jag har min surfplatta nedanför mig för att kolla klockan. Oh, vi gör så här, vi går ner så och så gör vi så. Och så zoomar vi in lite mer så där kanske, där någonstans. Ups. För alltså där, du ser, där har vi Nybrokärn. Tror jag då, men jag vet inte. Nu ska vi se. 23.56 är klockan. Snart smäller det. Så vi ska se. Ni ser ju att de småskjuter där nu, men klockan är som sagt var inte midnatten. Jag är med. Men som sagt var, vi syns om några minuter. Och då är det, som sagt, de smäller lite överallt i förväg. Men det brukar de alltid göra. Här, så här ljust är det. Nej, det vart ingenting. 56 är klockan. 57. Jaha, vi ska kolla på exakt här. Oj. Jag är mansam. Och så sen kommer jag få och ta lite bilder också med medan jag filmar. För det kan jag göra. Jag kan bara trycka på en knapp och där kommer en bil. Kanske inte så kul att se, men det såg ni inte. Hade jag stått ute, hade ni sett bilen? Jajamän. Och där vet jag inte. Jajamän, ni ser den där i luften där. Jag vet inte vad det är, helt varm luftkjosan. Jajamän. Som sagt, vad nu är det... 23.57 fortfarande. Och vi inväntar tolvslaget. Men jag
Tar upp det här då en minut i 12. Ses då. Så där är mina vänner. En minut till nedräkning. Jajamän. Som sagt var, nu ska vi se då de börjar på nybban. Och där kommer så där till. Jag vet inte vad de där heter. Men någon med varmluftkjosan i alla fall. Och så börjar man bli piss. Nej, det är självklart. Ni börjar nog märka att då klockan slagit 12. Om de nu har någonting på nybban. En minut. Vi får se. Och därför har någonting och flyger också. Men som sagt, får tummen upp om den här videon varit bra. Fast den jag är inomhus. Och jävlar vad det smattrar överallt. Klockan är ju för fan inte ens 12. Snart. Och jävlar. Såg ni den där? En minut. Och hjälpas ligen. Nu är klockan 12. Gott nytt år på er, mina vänner. Ska vi se om vi kan fixa så ni ser någonting. Nej, men nu är klockan 12. Gott nytt år på er. Men... ni ser det där, jajamensan. Det där är alltså från nybban. Tror jag då. Gott nytt år på er, mina vänner. Jajamensan. Ni ser vad det smäller och har sig. Och där kommer en flygande sak till. Åh, jävlar. Nu måste jag vara med igen så jag inte har kort. Jajamän, gott nytt år på er, vänner. Jajamän. Åh gud vad det flyger grejer i luften här. Men varför? Jag hann inte ens vara med. Åh, jag är intresserad av det andra för fan. Kom igen nu. Skjut upp någonting så jag får ta kort. Men ja, alltså, hallå. Ni hör vad de smäller, men förlåt att jag inte står ute, men hoppas att ni gillar videon ändå. Och ni ser där bak. Där är de också. Men ni ser vad det lyser upp på himlen. Fast man skulle ha sett mycket mer om det vore klart ute. Men nu är det inte det. Var det allt? Men vad fan? Men jag fick dem med i alla fall några bra smällar. Nej, men som sagt, vad hoppas ni tyckte om den här videon fast den jag står inomhus. Och ni fick fira in det nya året med mig. Jajamän. Så... Jaha, du säger det. Jag tror det är kvar på nybban, jag vet inte. Men varför är det tvungen vara träd i vägen för? Ni ser där. Ja, några till är det, men ni ser i alla fall någonting där bak. Åh, den där var fin. Men varför är det träd i vägen? Åh. Som sagt, jag ber om ursäkt att jag inte var ute eller om jag gick ut. Men det här är det väl bättre än ingenting. Så gott nytt år på er ännu en gång. Och hoppas att ni gillar videon. Så syns vi i nästa video. Som sagt, jag ska ta en paus nu. Får se hur länge, men... gott nytt år! Så syns vi då vi syns nästa gång. Yeah!